Tjena mors! Mors mors! Nu tar vi rånet vid handen. Och det var lyckat. Jag och min polare bestämmer oss för att gå ut och råna folk faktiskt. Och då, folk som känner till Haninge vet kanske vart riksäpplet är någonstans. Och mellan där som visar lite skog och gångvägar. I alla fall, vi står vid pendelstågstationen vid Rudan. Alltså inte när man, om man går mot centrumhållet, utan Rudanhållet. Vi står bakom en container där i, det är mörkt där, så man kan omöjligt se. Alltså man står så här och så ser man bara folks ryggar som går förbi. Och alltid vid pendeltågstationer så är det är folk dygnet runt som går hem från jobb och så vidare. Eller andra resor och sånt. Ja, skitsamma. Vi står i alla fall där bakom och väntar på folk. Och det kommer en massa folk. Vi vill ju ta någon ensam lirare. Alltså, det är lättast så. Så att det inte är massa vittnen och så. Och så ser vi en snubbe som kommer bli rånoffret. Vi går efter honom, inte för nära, för då kommer det bli lite avslöjat. Jag kommer inte exakt ihåg om han går med hörlurar eller inte, men jag skulle ju nog gissa på att han gör det. Vi går efter honom, inte förbi riksäpplet, men en liten skogsväg däremellan. Vi har nu kommunhus ungefär. Vi går efter honom som sagt, och min polare går fram först som vanligt. Och med batongen, och jag kommer efter med kniven. Och vi säger hit med grejerna direkt. Han blev helt chockad sådär. Jag tror nog alla skulle blivit chockade. Han ger grejerna. Och då kort, kod, hela köret. Och jag kommer fortfarande ihåg koden, för det var så jävla lätt. Alla som är gamers och sådär vet exakt vad 1337 står för. Det är Elite. Han hade alltså Elite 1337 som bankkod till när man tar ut cash. Och han ger sig från nycklar, han ger sig från en mobil. Och det gick jävligt fort, alltså det gick på 20-30 sekunder. Blixtfort. Och jag springer så snabbt, så jag tappar luren och den pajar. Förstår, hajar ni den? Luren som vi nyss tog pajade för att den ramlade i backen i hög fart. Så att men jag tog upp den ändå, skitsamma. Och vi går direkt till, eller vi går inte direkt till automaten, men vi kubbar därifrån, för det är liksom, när det gäller sånt där så är det bara att köra snabbt. Och vi går förbi automaten. Och jag har huva på mig. Han har keps tror jag, min polare. Eller han har huva också, jag kommer inte ihåg exakt. Och vi tar ut cash. Jag kommer ihåg att vi tar ut kanske 2-3 tusen. Jag kommer inte exakt ihåg hur mycket. Men vid bankomaten så finns det kameror. Alltså, jag kollade runt. Jag kommer ihåg att jag kollade runt mycket, men jag såg ingen kamera. Alltså, jag visste inte vart jag skulle vända huvudet så här. Det var, jag tänkte inte så mycket på det. Jag tänkte bara, vi tar cash och vi taggar liksom. Vi var fett nojiga att polisen skulle komma eller någonting sånt. Men det skulle ju ta ganska lång tid för honom att komma hem och ringa snuten. De kommer inte på liksom en sekund. Det tar ju ett tag. Det handlar ju om resurser och sånt och så vidare. Han kunde inte se vart vi sprang heller, så att det är svårt. Men i alla fall, sen tar vi cashen och taggar hem. Det här rånet som jag nyss pratade om, några månader efteråt så kommer det här ut på Efterlyst. Men det kommer jag ta en annan video. Jag kommer berätta exakt hur det gick till. Men hoppas ni gillar den här delen. Och fortsättningen kommer också på den här. Så stay tuned!